Okay. Så det finns en övning för det här, så en sån här bonusuppgift för den här veckan som är liknande den här lagrangen. Och den är, det är, finns typ ungefär motsvarande typ 7-8 rader text fast på Wikipedia-sida som beskriver en annan formalism som är snarlik. Där man har en funktion H istället för funktion L, och så har man två ekvationer istället för en. Och så ska man försöka reda ut vad är en kurva där och hur, vad är som är godkänt och inte, vad är typen av de olika koncepten. Och även om ni inte kan lösa allt där, så kan ni ju liksom försöka reda ut steg för steg och säga hur långt det har kommit. Så här mycket vet vi och det här är vi osäkra på. Försök inte följa alla länkar och läsa hela Wikipedia-sidan, för det här bygger på en väldigt massa matte. Liksom, de förklarar x i termer av y och y förklaras i termer av z och w som förklaras i termer av, ja. Men det kanske kan vara lite motiverande att se att det finns mycket bakom. Det som är på tavlan nu är det som jag skrev förra live-kodningsomgången. Jag började prata om derivering av syntaktiska funktioner. Alltså att ha en datatyp, här har vi fallen kvadrera, id, add, mull och konstanter. Och sen har jag börjat skriva en beräkning av derivering. Alltså att ta ett syntaktiskt beskrivet funktionsuttryck och beräkna ett till syntaktiskt beskrivet funktionsuttryck som ska föreställa derivatan. Och vi gjorde egentligen bara fallet konstanter och kvadrera. Och jag tänkte jag skulle göra fallet add på tavlan som ett exempel på bevis, beräkna saker på bevis steg. Så vi har alltså den här funktionen, ska vi se om vi ritar åt rätt håll. Eval. Som går från syntax, i det här fallet kallar jag den för synf. Till semantik, semf. Och semf här, bara så vi påminner oss, det var bara en funktion från real till real. Och synf är en vanlig Haskell-datatyp. Det är ett syntaxträd som beskriver saker. Och sen vill jag beräkna en funktion derive. Som går från syntax till syntax. Men jag vill inte liksom bara hitta på vilken godtycklig funktion som helst, utan det ska vara en sån funktion att om jag deriverar den semantiken av det uttrycket där, då ska jag få samma sak som om jag först räknade ut syntaxuttryck och sen körde min funktion eval. Jag har alltså två olika sätt att ta mig från syntaxen för ett uttryck till semantiken för derivatan av det uttrycket. Och det här vill jag använda för att specificera min funktion derive. Så specifikation. Av derive. Och den egenskap som derive måste uppfylla är på två olika sätt att komma igenom det här diagrammet. Och det här diagrammet alltså visar egentligen bara typerna på funktionerna. Jag bara har en typ där, en typ här, en typ här. Men eftersom funktioner kan sättas ihop, så kan jag definiera den här vägen som en funktionskomposition av dessa. Så om jag beräknar derivatan av eval av en syntaktisk funktion x. Kanske kallar det SF här istället. Syntaktisk funktion.
det är alltså d är den vanliga matematiska derivatan som tar en funktion som argument. Funktionen är resultatet av min evaluator av ett syntaktiskt uttryck. Det ska vara lika med, det är alltså den här vägen, det ska vara lika med att gå den andra vägen. Och det är alltså då eval av derive av SS. Och vill jag bara, det ska jag kanske säga då, for all SF så ska det här gälla. Så för alla syntaktiska funktioner, om jag beräknar först dess semantiska motsvarighet och deriverar, då ska det bli samma sak som att beräkna värdet av derivatan, din syntaktiska derivatan. Och det här kan jag förenkla, det här uttrycket en aning, om jag lyfter ekvationen till att handla om funktioner. Det är alltså att D efter eval är lika med eval efter derive. Så en funktionskomposition och en annan funktionskomposition. Om jag skriver den kravet på likhet här, så har jag byggt in allt för alla SF. De två funktioner är lika, betyder att de är lika för alla indata. För alla, för samma, för, om båda får ge samma indata så ska de ge samma utdata för alla möjliga. Så det här är en kortfattad beskrivning av specifikationen av derive. Och när jag säger att det är specifikation av derive, då förutsätter jag att jag vet definitionen av eval, jag vet egenskaper hos derivatan. Så att jag har liksom en ekvation som involverar tre saker, d, eval och derive. Och jag vet de flesta av dem, det är bara derive som jag inte vet. Det är det som är liksom förutsättningen här. Och det är lite liknande som vi hade före paus, när man hade Lagrange-ekvationen. Om man känner till L så kanske man kan beräkna W, eller tvärtom. Man måste liksom bestämma sig vad man vill använda specifikationen till. I det här fallet så är specifikationen för att lösa ut derive. Och lösa ut derive är inte så enkelt som att man bara liksom får direkt en ekvation för det. För att jag har ju ett funktionsuttryck. Jag har liksom ett uttryck för de enskilda fallen. Och dessutom så är det inte uppenbart hur jag ska beräkna det. Alltså det är ju den matematiska derivatan av en funktion. Och det har jag sagt tidigare, att det är inte någonting jag kan implementera i datorn. Men jag vill hitta en implementerbar derive som uppfyller den här egenskapen. Så om jag nu vill utnyttja den här för att beräkna derive, så behöver jag gå tillbaka och se derive, vad är för slags funktion? Jo, det är en funktion av den här typen, synf till synf. Så den behöver de facto definieras i alla de olika fallen som finns i den datatypen. Och eftersom det är lite smidigare att göra fallanalys i datorn, så ska jag försöka göra ett, vad ska jag säga, en sån här likhetsbevis i Emacs istället. Jag har ingen hjälp av datorn här, den kommer inte säga om jag gör rätt eller fel. Men det är det här fallet som jag vill beräkna. Så liksom se nedan. Jag vill komma fram till vad derive av add av f och g borde vara. Där f och g är två syntaktiska delträd. Och vi, jag menar, nu får man låtsas att vi inte vet svaret här nu då, för det vi kan nog gissa vad svaret ska vara, men nu vill vi ta det som ett exempel på att använda en specifikation för att beräkna någonting. Så jag har gått, ja okej, det var kod från tidigare som jag inte vet varför den finns kvar. Var är mitt likhetsbevis nu då? Derive. Där, så. Så vi vill beräkna definitionen av derive, och då börjar jag med att säga en egen, vi vill komma fram till, ja egentligen det där är svaret, så. Vi vill komma fram till steg för steg någon definition av derive.
Och vi vill använda de saker vi känner till, nämligen definitionen av eval och vanlig derivata och specifikationen. Så första steget här är att säga use the spec. Eller om vi vill vara PT kan vi ta ett steg först. Det kan vara bra att vara PT ibland så att man ser vad som händer. Så det här uttrycket kan skrivas som en funktionsapplikation eller funktionskomposition på den här formen. Då tar vi och flyttar ner det här fallet dit och bara skriver lika med simple rewrite. Vi kan säga definition of composition. Så funktionskomposition är definierat så, där har den här egenskapen. Vi har en specifikation som säger att eval efter derive är samma som d efter eval. Så det här var alltså att vi kan byta ut eval, derive, derive mot d eval. Så den här biten, om jag kopierar det uttrycket ett steg ner och så skriver jag istället d efter eval. Då har jag använt specifikationen. Jag försöker här gå steg för steg med hjälp av ekvationer som jag känner redan. Så att det är ungefär som liksom distributionsregel och liksom distributiva lagar och addition och förenklingar av matematiska uttryck. Fast jag jobbar med ett program här. Okej, okay. Nu kan vi då förenkla det här åt andra hållet igen. Säga att visst, det här är d av eval av detta. Ja, jag skriver inte ut i alla fall. Så simplify. Det är kanske egentligen... Jag kan faktiskt kopiera den här. Så, matematiska derivatorna och eval av detta. Så vad är eval av add f e g e? Det var ett fall som vi expanderade förra föreläsningen. Det är alltså efter definitionen av eval så vet vi att det blir ett rekursivt anrop till eval av fe och eval av g. Och så blir det den här oadd, eller o plus kanske jag kallade den. En sån här plus med ring runt. Alltså om jag evaluerar fe och g så får jag två stycken syntaktiska, eller två stycken semantiska funktioner, alltså verkligen funktioner från reella tal till reella tal. Och de funktioner kan jag addera med hjälp av o plus. Då är frågan, hur beräknar jag derivatan av en summa av två funktioner? Det pratade vi också om förra veckan, eller förra föreläsningen, att det var linjärt. Så det här är egentligen d is linear. Att vi kan applicera o plus av derivatan av eval fe och derivatan av eval ge. Så om vi nu vill använda en annan notation så stod det här derivatan av något slags f plus g. Och här står det derivatan av f plus derivatan av g. Bara att jag kallar pluset för o plus och f är eval av fe och så vidare. Kanske ska skriva ut f lika med eval fe etc. Okej, okay. Så hittills har jag bara tagit expanderat definitioner och i det här fallet så utnyttjar jag en egenskap hos den matematiska definitionen av derivata. Okej, okay. Nu kan vi känna igen den här kombinationen av d och eval som vi hade här uppe. Så vi kan göra det lite synligare om vi skriver om det ett steg till. Jag bara gör en funktionskomposition av d och eval. Det här är bara då, jag ska säga, just det, jag hade ett namn på den redan. Definitionen av funktionskomposition. Twice, kan vi säga. Och då kan jag använda specifikationen igen. Den har jag också här. Use the specification.
Nu gör jag det åt andra hållet. Så eval, ska vi se, efter derive. Okej. Okay. Jag kan förenkla de här uttrycken en aning med hjälp av definitioner av komposition igen. Eval av derive fe, eval av derive g. Och då är frågan, kan jag komma längre än så? Alltså vi började med längst upp eval av derive av add. Och nu har vi kommit ner till eval av derive av två små mindre uttryck. Alltså vi har i alla fall definitioner av O plus kvar. Ja, just det. Tvärtom, redan innan dess, vi har faktiskt definitionen. Jag ska försöka inte få för mycket. Flytta ner den där lite en aning. Alltså, det vill jag komma fram till någonstans. Jag kan säga här, hittills har vi i princip gjort det vi kan göra utan att försöka tänka så mycket. Det vi vill komma fram till är, så we want an expression for derive av add fege. Det var det vi började på där uppe. Om jag splittar i två så kan vi se det uttrycket fortfarande. Och för att kunna få ett uttryck för den så behöver vi få en eval ytterst. Om vi har eval av någonting, om vi kan komma hit till efter kanske några fler steg, eval av q, då är vi på ett sätt klara, för då kan vi använda q som högerledet. Vi kan säga att eval av derive av det här är lika med eval q, då är derive lika med q. Så att vi vill komma till eval ytterst här. Och nu har vi o plus av eval, så vi behöver på något sätt se om vi kan komma ett steg utanför detta. Och då kan vi slå upp vad vi hade för eval. Där. Vi har, okej, jag kallade den oadd istället för o plus. Nu får vi låtsas att den hette o plus. Så med hjälp av den här, vi skriver o plus istället. Med hjälp av den här regeln så kan vi säga att aha, om vi har o plus av eval av någonting och eval av någonting, så kan vi skriva det som eval av en add. Och det är precis vad vi har här. Så vi kan säga så här. Let f lika med derive fe, g lika med derive ge, in. Och så skriver jag bara samma sak igen, fast jag byter ut det här uttrycket mot f och det här uttrycket mot g. Det här steget från den raden till det här uttrycket är det rent syntaktisk förenkling för att se mönstret, att det är o plus av eval, eval. Nu kan vi använda den här raden. Sorry. Så det här är lika med hänvisning till den här lagen. Som ni ser, o plus av eval f eval g är lika med eval fg. Så vi kan bara skriva här eval add fg. Om vi vill så kan vi då expandera ut det här uttrycket som sista steg. Expand let. Då blir det derive f e och derive g e. Nu har vi fått någonting då på den här formen eval av q. Så att om vi summerar upp de rader vi har, så hade vi splittar den igen. Vi började här
eval av den. Och så kommer vi till det här uttrycket. Så om vi sammanfattar det på slutet, så kan vi säga att de här två uttrycken ska vara samma. Summera resultatet : eval . Vi har kommit fram till att om vi applicerar eval på de här två uttrycken, så får vi samma sak. Så det här är en lag som vi nu vet. Vi har liksom bevisat att den här lagen gäller för all, for all FEGE of type, vad var det nu då? Syn F. Och om den gäller för alla såna här uttryck, då betyder det att, eller om vi vill att den ska gälla här, så kan vi definiera så den här lika med, det inre uttrycket, derive-uttrycket, kan vi definiera som add derive f g, så att let's define. Så att vi började med att försöka räkna ut vad eval av derive det här var, så kom vi fram till att det var eval av något, ett annat uttryck. Då betyder det att vi kan välja att definiera derive som det syntaktiska uttrycket. Så notera att vad vi har gjort här är att vi har gått från ett syntaktiskt uttryck, evaluerat en semantisk funktion, deriverat den, och sen har vi i någon mening tagit oss tillbaka till ett syntaktiskt uttryck som är högerledet. För det här är en vanlig konstruerare i en rekursiv datatyp. FE är ett syntaxträd, derive ger ett syntaxträd, GE är ett syntaxträd, derive ger ett nytt syntaxträd. Så vi har egentligen bara förenklat syntaxen. Så om vi lägger till den här definitionen, som vi antagligen, som jag sa, vi hade kunnat gissa från början. Vi kunde gissa att syntax, alltså att derivatan av en summa är summan av derivatorna. Men vi kan motivera den genom att göra en beräkning hela vägen med hjälp av specifikationen. Så det är lite intressant att peta in den här i definitionen av derive, för att man blir både glad att det fungerar och ledsen på ett annat sätt. Om man nu har den här, vi ska se, jag ska kopiera in den. Så. Om vi nu har det här fallet på plats, då vet vi att vi kan beräkna några exempelderivator. Nu hade vi inte något exempel här som var med en summa, så vi får hitta på något sånt exempel. F3. Jo, add hade en summa. Okej, vi kan prova den här, F2. Vad är derivaten av F2? Oj. Ment variable G. Ja, den hette inte FE, utan bara F. Så. Ja, den är klagad på lite andra saker som står där nere. Så vi vill alltså prova att beräkna. Först ska vi se, vad är F2? Ja, det är en add. Och vad är derive av F2? Ja, det är fortfarande en add. För att vi har inte gett några som helst regler för förenkling av uttryck. Vi kan derivera den igen. Vi kan, det är ju ett syntaktiskt uttryck, så vi kan säga derive av derive F2. Okej, okay, och då fastnade vi på att vi har inte definierat mullen. Om vi tar ett något enklare uttryck, vi tar derive add id. Ah, okej, okay, jag har inte ens definierat id. Okej, okay, vi måste definiera minst en till, id åtminstone. Har ni något förslag på vad borde derivaten av id vara? Ja. Ja, det är 1, men 1 är inte av typen syn f. Nej, så con 1, precis. Då ska vi se. Nu kan vi derivera add id. Det blir då add con 1, och deriverar vi den igen, vilket borde bli en konstant 0 då. Och det är det ju i någon mening.
Det är 0 plus 0. Men i alla fall, det som man ser av det här är att man kan alltså gå igenom ett syntaxträd som beskriver funktioner och applicera deriveringsreglerna hela vägen, och så får man ut ett annat syntaxträd som fortfarande beskriver en funktion. Och det man märker väldigt snart, särskilt om man lägger in multiplikationsfallet, är att om man inte lägger in ett förenklingssteg med algebraiska förenklingar så kommer man bli väldigt trött. För vi kan ju, utan att ägna tid åt härledningen, vi vet att derivatan ska vara någonting i den här stilen. Alltså add av mull av derive f g och mull f derive g. Det är den här regeln jag försöker applicera, derivatan av fg. Om vi gör mule, it didn't like my mule. Okej, okay. Så nu kan vi också göra saker som att derivera mull id id. Alltså tänk, mull id id, det är egentligen typ x kvadrat. Vi kanske ska först vara snälla och derivera den bara en gång. Så vad är derivaten av x kvadrat? Ja, 2x säger man då. Nej. Derivaten av x kvadrat, det är add mull kon 1 id. Mull id kon 1, förstås. Och det blir ännu roligare om man deriverar den en gång till. Alltså det blir, ja, det blir, vad blir det? Det blir, här är det fyra termer, alltså fyra komponenter i trädet. Så det blir, från två komponenter får man fyra, så det blir dubbelt så många komponenter varje gång. Så att, ja. Det här är för att motivera en övning som handlar om att implementera en simplifier, en förenklare för algebraiska uttryck. För att de här olika verktygen som Wolfram Alpha och sådana saker, det hårda jobbet de gör är att försöka förenkla uttrycken. Ofta är själva, många av de andra stegen inte lika svåra som att faktiskt få ett enkelt uttryck ut. Men enkla förenklare kan man göra någorlunda rätt för själv också. Okej. Det här var ungefär vad jag illustrerade på derivatabiten och likhetsbevis. Jag vill prata några minuter också om typklasser. Och då har vi ju, jag kan ta ett exempel här först. Typklassen num. Så vi började prata om förut att man kan faktiskt addera funktioner. Man kan multiplicera funktioner. Och det innebär att typklassen num i Haskell, som innehåller plus, gånger, ja, så vi kan se här nere, negate, from, integer och så vidare. Signum, abs, några till. Den typklassen kan definieras för funktioner. Så det som försöker sammanfattas i den här raden, det är att om A är en typ som vi kan använda numeriska operationer på, som till exempel int eller float eller liknande, då är också funktioner från x till A, för vilket x som helst, vilken typ x som helst, är också saker vi kan göra addition och sånt på. Och vi har redan definierat de här O plus och O times förra föreläsningen. Så vi kan helt enkelt bara prova och se vad som händer om man försöker göra det. Som jag säger här, id plus sin. Ja, då hävdar han att det är en funktion från A till A. Den vet inte riktigt fortfarande vilken slags funktion det är. Så jag måste applicera den på, säg, pi. Och varför blir det här lika med 3,14? Jo, för att det här är samma sak som id applicerat på pi plus sin applicerat på pi. Funktionen id, alltså addition av funktioner, är lambda x till, och sen båda funktioner applicerat på samma x. Så pi kopieras ut till id och till sin. Id av pi är pi, sin av pi är 0. Så blir det svaret. Så att vi kan också applicera id plus, vi kan multiplicera här id med sin. Ja, nu blir det någonting väldigt, väldigt nära 0. För att sinus pi ska vara 0. Bra nära 0 blir det i alla fall. Och id pi är lika med pi. Så det blir pi gånger det felet som sinus får när den beräknas i pi. Vi kan också, vad ska jag säga, sin kvadrat. Vad är det för någonting? Ja, även definitionen av
om vi ser typen på upphöjd till. Ja, den är lite svårläst här kanske. Den säger att för vilken heltalsliknande typ B som helst och en numerisk typ A så kan vi upphöja A till B. Och det är bara upprepad multiplikation. Och upprepad multiplikation, ja, vi vet redan att vi kan skriva sin gånger sin. Som, ja, i det här fallet kan vi lägga 1 eller något sånt. Alltså sinus av 1 gånger sinus av 1. Och det är alltså sin kvadrat applicerat på 1 är samma då. Det är bara sinus av 1 gånger sinus av 1. Eller sinus av 1 i kvadrat. Så att det här är lite roligt. Man kan alltså verkligen applicera funktioner. Och det blir såna här saker som deriveringstabellen. Alltså derivatan av, det brukar jag ofta stå någonting stil med. Att derivatan av sinus är cosinus. Man kan verkligen skriva då, derivatan av sin är cos. Derivatan av cos är minus sin. Vi kan prova minus sin förresten. För... Så minus sin 1. Ja, nu är det lite svårt att veta om det här är minus sin 1 eller om det är minus sin av 1. Men det blir samma resultat. Det är lite förvirrande för vi skulle behöva skriva negate istället. Så får man den korrekta interpretationen. För nämligen så att minus, annars blir minus en operatorsektion. Och då blir det inte den operatorn alltså. Så man kan alltså negera, man kan multiplicera, man kan verkligen räkna sådana här in a point free way. Det var en illustration av vad man kan göra med typklasser och att funktioner som vi har pratat mycket om idag kan verkligen användas som instans av num då. Och det, vi kommer ha, ja, i kanske 3 veckor kommer vi att prata om olika möjliga num-instanser. För att man kan också göra instanser för polynom, man kan göra det för högre ordningsfunktioner. Jag kanske ska ta ett till exempel här bara för att se att de här funktionerna jag visat hittills har ju varit funktioner från real till real. Men man kan också ha funktionen, ta här funktionen hej som är från bool till int. Vi kan väl ha hej och hi kanske. Så hej av b är lika med if b den 17 else 38 och hi av, ja, hi är bara id säger vi. Nej, inte id, det funkar inte så bra. Sorry. Ja, jag måste hitta på något annat då. If b den 1 else 0. Då kan jag skriva hej, och så ska jag ladda in den först. Hej true. Multiple declarations. Ah. Ja, tydligen. Jag är lite för, har inte så mycket fantasi här. Jag har redan definierat hej. Hoj då. Okej. Okay. Så vad är hoj plus hi? Ja, det är en funktion från bool till int. Och den funktionen på true ger 18 och på false så ger den 38. Så det är 17 plus 1 respektive 38 plus 0. Som man då rätt lätt kan se från vad uttrycket där. Okej. Okay. Så en kort diskussion av typklasser lite mer generellt. Så... Det här var nu exempel på typklassen num. Men vad är egentligen en typklass? Så en typklass, ett sätt att illustrera en typklass är som en moln av typer. Så här är typklassen C. C som i class. Och så säger vi någonstans class C of A where O av typen A till string.
Om man gör en sån definition så hittar man på att vissa typer är i typklassen C och vissa är inte det. Och det målet jag menar här, det är helt enkelt mängden av typer. Det här är en mängd av typer som har en instans. Så jag har definierat typklassen och typklassen bara säger att det finns vissa typer som är i klassen, men det är sådana typer som har en funktion som heter for. Så att ett exempel kan jag, om jag inte skrivit någon instans så är mängden tom och det är lite tråkigt. Så därför skriver jag här då instans c-bool. Faktor kan utökas till höger. Well. Ja, jag ger en instansdeklaration så måste jag tala om vad funktionen gör. Så fo är lika med fobol. Där vi kan definiera en fobol. Som då har typen bol. String. Som det kan vara vad som helst, det spelar inte så mycket roll. Vi kan säga att den är lika med show i det här fallet. Så det är en funktion som ger textsträngen FALSE, respektive textsträngen TRUE, true or false. Så det här är, eftersom man har deklarerat den här instansen så betyder det att det finns en punkt i den här mängden. Och det är tom. Mängden är inte längre tom. Typiska typklassen num då har den ju i typklassen ingår int, boon, double och om man har den instansen som vi hade här ovanför som precis inte syns på skärmen där den instansen gör någonting rekursivt. Den säger, vi skulle kunna göra en sån instans här också och säga instans ca gör att se listor av A. Well. Ja, nu någon definition av for här måste vi ha. Men vi vill ignorera den bara för att vi inte har så mycket tid kvar på dagens föreläsning. Så om vi har en sån instansdeklaration så säger den att plötsligt inte bara bool finns i den här mängden utan också lista av bool. Så att nu har vi förutom bool har vi lagt till lista av bool. Har vi lagt till något mer än bor och lista av bor? Något förslag? Lista och lista av. Yeah. All the way down. Den har plötsligt blivit oändlig, den här mängden av typer. För det här säger att vad som än är i C så finns också lista av den typen. Och det betyder också här borta att förutom double och funktioner från bool till double så har vi också funktioner från bool och char till double eller från real till real till real till real till real till real. Alltså funktioner av hur många argument som helst ingår plötsligt i num-klassen. Så 7 argumentsfunktioner, 14 argumentsfunktioner, whatever. Enda som är kravet är när man har en sån här operator eftersom den i typsignaturen har samma typ 2 gånger är att de 2 operanderna till plus till exempel har samma RT, samma argumenttal eller vad det kallas. Man behöver, är det 2 sjuställiga funktioner så kan man summera dem. Inte en sjuställig och en treställig. I alla fall, och det skulle kunna finnas också instanser av andra typer som alltså andra generiska typer säger att det finns C för par. Då skulle det också betyda att bool
komma, list och bol till exempel. Nej, inte komma, list och bol, sorry. Bol, komma, bol. Men även lista och bol. Lista och bol. Och så vidare. Man kan alltså bygga upp med hjälp av den här typen av regler. Så det enklaste fallet är att man ger ett antal basfall. C av bool, C av double, C av whatever. Och sen kan man göra sådana här polymorfa instanser som då bygger upp rekursivt en stor mängd instanser. Och det som är viktigt är att för att liksom, som bevis för att en viss typ ska ingå i den här typklassens mängd då, så måste man tala om en definition. Alltså det måste gå att definiera någonting av den här typen. Det är ju inte självklart att det liksom går att definiera något vettigt. Så nu när vi faktiskt har ett par minuter kvar så kan vi prova, om vi nu kallar den här för FL som är F-lista och den här för FP som är F-par. Ska vi se, vad måste FL, hur kan vi definiera FL? Så FL här är alltså någonting som ska ta en lista av A till en sträng. Så att här får den en lista, säg XS. Och på högerheten så måste det stå en textsträng. Och ja, nu att göra någonting i en textsträng, det är kanske en tråkigt exempel. För då tänker man hela tiden på show. Alltså att skriva ut en starthake och så vidare. Men man kan göra lite vad man vill. Vi kan ju ta... det är rimligt att tänka sig att vi använder den andra fo. Så att vi säger här... concat av map fo på XS. Så vad händer här? Jo, för varje element i listan så anropar vi fo. Det ser ut som att vi anropar oss själv rekursivt, för den här heter också fo, men den här har en annan typ. Det här är fo för elementen. Det här är fo. Och så får vi en massa textsträngar, så att alla de här listelementen konverteras till textsträngar. Och då har vi en sån lista, eller lista av listor, en lista av strängar i våran. Och så konkatenerar vi dem, så utan några slags mellanrum eller kommatecken eller någonting, bara klistrar ihop dem. Så hade vi till exempel en lista av bool, så skulle det stå typ false, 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 eller false, true, false, true, false, sådana saker. Men det är i alla fall ett exempel på en instansdeklaration som är generisk. Man måste alltså ha en typ för den här som förutsätter att, ja, vi har att A ska vara i C, om det gäller så ska den ha typen lista av A till. Så allmänt sett, man kan tänka sig en semantik för typklasser är en mängd av typer. Och för varje typ som är i den mängden, eller man kan säga en mängd av par, en par av en typ och ett bevis för att den typen verkligen finns i klassen, nämligen en instansdeklaration. Och det de facto här så är det bara en definition av funktionen fo, men det hade kunnat finnas flera funktioner i typklassen. Som i num-klassen där det finns plus, plus, minus, gånger och så vidare. Ett par till. Det finns vad den håller på att surra då. Jag tänkte jag skulle tipsa om att den här instansen för funktioner, det finns en som heter funnum-inst någonstans i git-repot som har den deklarationen, som man kan importera den och experimentera med den. Det är inte heller särskilt svårt och kanske ganska nyttigt att skriva in den definitionen själv. Det som kan vara bra att komma ihåg då är att det är nyttigt, som jag skrev förut, att ge en högerled som bara är ett namn. Alltså definiera plus som o plus. Även om den här, vet vi, är så kort som man skulle kunna skriva här direkt. Ja, faktum är att det blir lite skrynkligt kanske. Den är en väldigt enkel funktion, men det är ändå nyttigt att definiera den separat så att man kan ge dess typ, man kan
försöka förstå och testa den separat. Okej, då är det påminnelse igen då, som sagt, om man inte har registrerat sig på presentationstid så är det kanske inte att göra det.